Tord Lundström föddes den 4 mars 1945 i Kiruna. Han fostrades i Kiruna IF men spelade större delen av karriären i Brynäs, där han också skulle notera sina största framgångar. Han spelade över 350 matcher i den högsta serien i Sverige under 60- och 70-talen och var med och vann 9 svenska mästerskap med Brynäs IF, ett rekord i svensk elitishockey. Tord spelade totalt 200 matcher för Tre Kronor och vann 6 VM-medaljer, 3 silver och 3 brons. Den aktiva karriären avslutades 1979 i Brynäs, där hans tröja nummer 6 finns hissad i taket. Mina damer och herrar, invald i svensk ishockeys Hall of Fame, Tord Lundström.